Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrian. Jag ska introducera kapitel 4 nu då i matematik 5001b. Det kan vara också i matte 1c eller matte 1a också. Det kan vara det också. Men inte eller, matte 1c kanske kapitel 4, men inte matte 1a. Det är en annan kapitel. Men ja. Här är centralt innehåll för det här kapitlet, vad säger Skolverket då för oss lärarna som vi skulle lära ut till eleverna. Så här, fördjupning av begreppet om krets, area och volym. Varför heter det fördjupning? Därför att ni har haft redan geometri i högstadiet och ni kunde redan om krets, area och volym, men fördjupa sig ännu mer i detta. Hantering av geometriska formler till exempel, när de är sammansatta till exempel. Begreppen definition, sats och bevis kommer vi att gå igenom. Matematisk argumentation, särskilt för de som kommer att läsa högre matematik, till exempel matte 1b, matte 2b, 2c, 3b, 3c eller 4, 5 naturligtvis. Kommer ni behöva, vad är en definition, vad är en sats, vad är bevis? Och hur man kan argumentera. Metoder för beräkningar av vinklar och längder i trianglar. Behöver vi också. Sen kommer vi att ta reda om begreppet symmetri. Ni använder ju ordet symmetri. Särskilt kanske de som går på estetbild till exempel. Så har ni symmetri där. Det vet ni vad är begreppet symmetri på bild. Okej. Okay. Det första handlar om krets och area, som säger det. I er bok så ser ni den här olika figurer. Jag, som sagt, jag går inte långt ifrån boken. Jag använder bara de som finns i boken. Okay, vi ska definiera definition. Okay. Det är lite konstigt, va? Definiera en definition. I matematik i alla fall, en definition är en beskrivning som ger en precis bestämning av ett begrepp. Så om till exempel definierar ni ordet polygon, den kommer inte ha en annan betydelse. Det är exakt samma där. Okay? En polygon är en månghörning. Ordet polygon kommer från grekiskan där poly betyder många och gon betyder hörn eller vinkel. Så polygon måste ha många hörn. Okay? Månghörning. Och exempel på den här. Exempel på den här är triangel. Vi har trehörning, parallelogram, förhörning och en till parallelogram, rektangel. Många som inte förknippar den, de tycker att parallelogram och trianglar är två olika. Men om vi tittar på definitionen på parallelogram. En parallelogram är en förhörning där motstående sidor är parallella. Alltså A och A är parallell och B är parallella. Men tittar man på rektangel ser ni att H och H och B och B är också parallella. Det betyder att den är också parallellogram. Men vad är som är speciellt med rektangel? Det är räta vinklar. Och sen även kvadrat är en parallellogram. Okay? Så alla kvadrater är en parallellogram, men inte alla parallellogram kvadrater. Det är samma sak också. Alla trianglar är parallelogrammen, inte alla parallelogram är trianglar, så där också. Och här är definitionen för en kvadrat. En kvadrat är en rektangel med lika långa sidor, men det är också parallelogram. Det skulle jag sagt där, här, om man går tillbaka i den här definitionen, en bra definition är entydig och utgår från enklare begrepp. Så skulle man ha sagt här för rektangel, är en rektangel eller en förhörning parallellogram med endast rätta vinklar. Skulle man kunna säga det. Så det blir ännu enklare att förstå. En kvadrat är en parallellogram med lika långa sidor, kunde man säga det. Och här är definition. Inte ofta att ni har sett den här kanske i högstadiet, men nu kommer ni att se om parallelltrapets. Ett parallelltrapets är en förhörning med minst två parallella sidor. Så det behöver inte att D och C är parallella, men A och B skulle de vara parallella. Mm.
Okej? Okay? Om man pratar om arean då och om kretsen. Omkretsen, definitionen för omkrets är att längden av alla sidor runt omkring en polygon. Ett polygon kanske, nej. En polygon. Ja. Så som ni ser här, omkretsen för en triangel är A där med B där med C. Och sen arean är basen multiplicerar med höjden dividerat med 2. Det klarar ni det ganska rejält. Som ni ser här nu, parallelogram, rektangel och kvadrat är exakt samma att räkna. Men arean i alla fall, arean, exakt samma, basen gånger höjden. Basen gånger höjden är B multiplicerat med H. Rektangel är exakt samma, basen gånger höjden, kvadraten är basen gånger höjden också. Men man förenklar den, därför de är lika, så A multiplicerar med A istället. Okej? Okay. Om kretsen, det är samma som en rektangel, så har vi A plus A, så blir det 2A. B plus B blir 2B. Okay. Här är det 2B och 2 höjd också, för rektangel. För kvadrat om kretsen är runt omkring bara. Den som jag skulle påpeka för här är arean för en parallell trapez. Vad skulle man ha? Man skulle man addera A och B, alltså de som är parallella. Om de inte är parallella, ni får inte addera. Bara de som är parallella. I det här fallet, A och B är parallella. Och sen multiplicera med höjden. Ni måste kunna veta vad det är höjden. Dividera med 2. Det låter de som enkla, men man kan komplicera saker och ting. Det är så i matematik. Så att ni, vi testar om ni har förstått begreppet om dessa. Så till exempel, exempel i boken handlar om den här. Vi skulle beräkna golvyta. Så jag brukar fråga mina elever, vad ser ni för den här nu då? Då säger de till mig, jag ser två figurer. En rektangel. Och en triangel. Och det här heter den här typen av figuren är sammansatta figurer. Figurer. Så, när två eller tre olika figurer är tillsammans, sätter ihop dem så är det sammansatta figurer. Och då vad ska man göra? Om man tänker den här. Som är area 1. Då kan man tänka den där triangel som är area 2. Så för att få area eller golvyta så det. Så skulle man addera på arean 1 och arean 2. Så sen räknar vi var för sig. Arean 1 är en rektangel som basen gånger höjden. Basen är 6,0. Multiplicerar 4,5. 9 gånger 3 är 27. Och ser ni här är det meter där och meter där. Så får vi kvadratmeter. Kom ihåg att x multiplicerar med x är x upphöjt till 2. Ni har lärt det. Det är exakt samma när man använder meter. Meter gånger meter är det kvadratmeter. Det är också jätteviktigt att när det handlar om area då hela tiden heter det kvadrat. Inget mer. Okej? Okay? När det handlar om area, då heter det kvadrat. A2 nu då är det basen gånger höjden dividerat med 2. Och basen är 3. Och höjden är 1,2 dividerat med 2. Så har vi 3 multiplicerat med 0,6, alltså den här. Dividerar med 1,2 dividerar med 2 är 0,6. Det där är 1,8. Vill ni göra på annat sätt? Det här 3 multiplicerar med 1,2. Det är 3,6. Dividerar med 2. Och det kommer ni också 1,8 kvadratmeter. Jag glömde igen att skriva meter där. Och meter här. Så får vi kvadratmeter där. Kvadratmeter. Ett annat exempel som ni har i boken är den här. Ett parallell trapez med arean 18. Alltså hela den här nu är 18 kvadratcentimeter. Så
Se, är de parallella sidorna 3,2 står det redan här. Och 6,8 här. Arean på den säger så här. A plus B, de som är parallella, multiplicerar med höjden, dividerar med 2. Och då, vad är frågan? Beräkna höjden H, det vet vi inte än. Så ni kan lösa ut höjden, det går bra. Det finns två olika sätt att göra den här. Jag gör den på lite algebraiskt nu. Multiplicerar med 2, så att den här försvinner. Så är det 2a är lika med a plus b multiplicerar med h. Alltså a plus b är parentes. Om jag dividerar båda led med a plus b. A plus b. Så har jag h är lika med. Den här blir 1. Så är det 2a dividerar med a plus b. Och så sätter jag värde på arean. Arean är 18 kvadratcentimeter och sen A är, om jag kallar den här för A och den här för B, så har jag 3,2 och därmed 6,8. Så har vi, jag tar det här, har vi 36 kvadratcentimeter, den här är centimeter, det här är bara längden, centimeter, dividerat med 10. Centimeter. Så centimeter kvadrat. Dividerar med centimeter. Så får vi 3,6 centimeter. Så är det 36 centimeter i höjden. Vad är det annat sätt att göra? Det finns ett annat sätt att göra. Det kan man göra på det här sättet. A är lika med A plus B. Multiplicerad med höjden. Dividerar med 2. Nu vet vi att area är 18. A plus B är det 3,2. Och där är med 6,8. Multiplicerar med höjden. Dividerar med 2. Så har vi 18 är lika med. Det är 10. Multiplicerar med höjden. Dividerar med 2. Sen 18 är lika med. Det är 5. H. Dividerar vi båda led med 5. Så får vi H är lika med. Vad blir det? 3,6 hoppas jag. 15 och... Ja. 3 femtedelar är 3,6 centimeter. Vad är bra på den här första? Den här första är att ni lär er hur man löser ut en variabel från en formell. Som jag har gjort här. Som ni ser här. Så nästa gång att ni har fråga om H, ni behöver inte sätta in direkt allting direkt igen. Som jag har gjort det på andra här. Som jag har gjort andra här. Att jag sätter in värde hela tiden, så läser jag H. Men i den här, så har ni kommit fram till nytt kapitel, en nytt formel om man säger så. En kapitel. Vad är det för någonting? Ja, det får ni ursäkta mig varför jag har sagt det. Nytt formel om man säger så. Som vanligt så löser jag alla uppgifter i boken. Och hoppas att ni har lärt någonting i den här genomgången. Då. Ha det bra.